15 och 19 eller 14 och 17 i matte 1A. På en flygning får man betala för övervikt om bagaget väger över 25 kg. Petras 3 väskor väger 11,7. Jag antar att vi adderar det med 5,4 kg och 9,2 kg. För att betala för övervikt. Ska vi se. Det här är ungefär 12. Det är ungefär 4, 5. Och det är ungefär 9. Vad blir det nu då? 20. 24. Men 26. Jo, skulle hon betala. Ska vi titta. Om vi tar exakt så har vi 7 där, 11, 13, 10, 13, 1,3. Vi har 10 där nu. Och sen har vi 15, 25,3. Jo, han ska betala därför det är mer än 25. Det skulle hon göra.